kommer hela vägen fram? Oh ja. Mycket bra, mycket bra. Var det en till här? Nej, han var lugnt på. Ja, okej. Okay. Eller? Men det låter som det är någon mer här. Ja. Eller till jag som skjuter. Jag tycker det låter precis som att det är någon jämte mig och skjuter. Ja, det lät väldigt nära. Är du som trappar eller? Nej. Det var det icke. De kommer hit nu. En är HS. Ja. Han är nog jätteskadad i trappen. Han hör dig. Varium. Död. Hej, vem var som hoppade in? Ja, tack. Jag vill också vara med och spela. Tackar som frågar. Hej, Damon. Jag sätter mig så här, så kommer någon så tar de dig. Ja, det är lugnt. Sen har jag lite presenter till dig också. Ja, han hade ett medkit, va? Du kan ju tänka vad det också är för skjutvapen. Nej, det var det inte. Jäklar vad grejer. Kan jag ta den här kistan här uppe nu då, tror du? Ja, jag bjuder på den. Jag vill ha en AR. Men jag hade ju en. Nej, det går inte ens kalla det AR. Men det är ju en AR jag har till det. Det kommer två stycken nu. På rampen. Jag har taggat 50. Men du, ta den. Jag sa att jag hade en AR. Ja, jag trodde du snackade om att du bara hade en burst. Nej. Så jäklas. Nej, inte den här gången. Inte den med tilten. Nej, okej. Okay. I tilten så är det mer allvar i sakerna. Jag har till och med en grön burst i den nu. Nej, tack. Det ligger väl en blå där med, va? Nej, en grön AR var det. Du är Jumbo! Sluta! Jag har till och med minis till dig. Nej, jag tror inte de kommer ge sig ut i första laget. Okej, någon träffade mig i luften med digel. Bakom. Vid husvagnen. Ja, jag har inget liv. En till här, nere på marken nästan. Och inne i tilten. Så hoppa ner från kanten så du inte syns på. Ja, Jumbo. Hoppas att de där killarna har liv. Jag har 4 såna små i alla fall. Kumba, ja, my lord. Kumba, dansa då. Ja, kumba, ja. Bakom oss någonstans. Ja, de är uppe på berget med. Med oss. Och nedanför nu. En pusha hitåt. Han är själv, va? Han har en sköld. Pusha ju bort. Oh, det var med nöd och näppe, du. Ja, för jag kollade på dem här nere så inte de började pusha. Skitbra. Alltså, hur kan han leva fortfarande? Äntligen. Härligt. Nu sätter jag mig här och tar en bandage. Gör det. Sen är det snart dags att springa igen. Mm. Ja, det är inget stort medkit ändå. Jo, det har jag. Klar du komma hit, va? Det är någon som har byggt där för mig. De sitter där inne. En är knockad. En är bakom trädet.
Ja, han är inne och knockad. Han är träffad, han är skön. Nice, nice, nice. Han tittar på mig. Woohoo! Jumbo! Woo! Happy days! Har vi vänt på det här nu? Nu vänder vi på steken. Vad hade du i kills? 5. Vann ni? Och 6. Så 11 kills och en vinst. Ja, men det i det här fallet tycker jag vinsten är mer värd faktiskt. Ja, jag håller med. Kan ni vänta 1 minut och 50 sekunder på mig? Skrepa!